Välkomna tillbaka till Marcus Edblad Golf. En fråga som dyker upp väldigt ofta är faktiskt om jag har några tips på hur man kan känna vilka muskler som jag ska använda för att få klubban att gå mot mål. Alltså att, vilka muskler använder jag? Det ska jag visa med två enkla övningar. När vi ska få den här att röra sig mot mål, eller i alla fall i den riktning vi vill, så finns det två enkla övningar för att känna hur det ska kännas. Och vi kan börja med mattkanten här på ranchen. Om jag lägger ner klubban mot mattkanten eller något annat fast föremål och så håller jag i klubban, så försöker jag trycka med träffytan mot mattan. Då känner jag väldigt, väldigt tydligt att det är knappast den här rörelsen eller den rörelsen som gör det, utan det är väldigt mycket att jag trycker med den bakre handen. Det här är ett bra sätt att få en känsla för hur jag ska göra det här. För om jag drar med den här, ja, då får jag ju bara energi mot mig. Men om jag trycker med den bakre handen så får jag faktiskt energi i den riktning som jag vill slå. Det här kan man göra även med en liten gummisnodd eller någonting som man fäster på klubban, just för att känna också lite rörelse. Nummer två är en rörelse som kommer mycket från andra sporter. Man kan kalla det faktiskt ett dragskott. Vi ska alltså inte göra någon som helst baksving, utan från bollen så ska vi helt enkelt trycka klubban framåt. Fösa klubban framåt. Gör jag det så känner jag ganska omgående att oj, där är jag. Klubban far iväg, den bakre handen passerar den främre handen och klubban åker uppåt. Det här är ju precis vad vi har pratat om i golfsvingen. Så känn gärna genom att trycka på någonting med klubban och fös några bollar för att få känslan av att det är dit jag ska. Prova gärna att även fösa åt lite olika håll, och när ni tänker er golfsvingen, om det är att dra med den främre handen ni försöker göra, ja, då kommer ni se att bollen går ingenstans. För det genererar inte någon energi i den riktning vi vill. Så tryck lite på mattan, fös några bollar, så tror jag att er hjärna kommer bli mycket klokare. Lycka till!